12,36 är triangelrätt vinklig då hörnen har koordinaterna står här. Och jag har förberett A redan här. Är vår triangel. Den som skulle bevisa är att den här linjen, jag hoppas att ni ser, den här linjen är rätt vinklig med den här linjen. Så om vi tar k-värde för negativ 2 och negativ 3 och 6 och 6 först. Och sen negativ 2 och negativ 3 och 1 och negativ 5. Eller vilket som det funkar. Okej, vi tar. Så k1 negativ 2. Så har vi den första punkten. Den här punkten, jag hoppas att ni ser den. Den punkten och den här punkten. Så har vi 3 minus 5 dividerat med minus minus 5. Okej. Förlåt. Så negativ 3 minus negativ 5 betyder det. Subtraherar med negativ 5. Och sen har vi negativ 2. Subtraherar det med 1. Så får vi 3, adderar det med 8, med 5, därför att det är negativ, negativ, och sen negativ 3. Så har vi negativ 8 tredjedelar. Och det nästa som vi skulle ta är den första punkten och den sista punkten. Okay. Så K2 ska vara 3. Subtraherar den med 6. Sen vi har negativ 2. Subtraherar den med 6. Så har vi negativ 3. Dividerat med negativ 8. Så har vi positiv 3 åttondelar. Så att K1 multiplicerar med K2 är lika med negativ 8 tredjedelar multiplicerar med 3 åttondelar. Den här blir 1 och den här blir negativ 1. Så får vi negativ 1 som svar. Jag ska förbereda bara B då. Sen visar jag sen. 12,36 är en B då. Jag fortsätter. Här är min figur just nu. Alltså 0,0. 7 och 4. 7 och 4. Och sen 2 och 11. Den som vi skulle titta om det K1 och K2 är negativ 1. När man multiplicerar dem. Är den här punkten. Det här är min referens då. 7 och 4. Mot 2 och 11. Och 7 och 4 mot 0 0. Det är den som vi skulle visa. Ska vi titta. Så 7 och 4 är min referenspunkt. Så K1 ska vara 7 och 4. Så har jag 4 först då. Subtraherar det med 11. Dividerat med 7. Subtraherar det med 2. Då har vi negativ 7. Dividerat med 5. Så negativ 7 femtedelar. Och K2, jag har fortfarande 4 som är min referenspunkt, 7 och 4 som referenspunkt, dividerar med 0. Och sen har jag 7, subtraherar med 0. Och subtraherar vi också den här med 0. Så får vi positiv 4 hundradelar. Som ni ser det inte invers just nu. Men jag ska skriva ändå att negativ 7 femtedelar multiplicerar med 4 sjundedelar är lika med, jag gör här nu då, är lika med negativ, den här blir negativ 1, så har vi negativ 4 fjärdedelar som är inte negativ 1. Det är inte, så svaret här är nej. Här är svaret ja.